Han säger, mam, Robin är död. Jag bara, håll käften, och sen klickar han. Så ringer jag upp honom igen. Och jag bara, vad säger du för någonting? Vad menar du, Robin är död? Han bara, ja, de har skjutit både Robin och Alejandro. Alejandro är på sjukhus. Hej, hur är det? Det är bra, hur mår du? Det är bra, tack.